Verkligen vet den saken, för det låg i tiden. Det var väldigt många olika personer som hittade på en glödlampa. Så det är inte självklart att det är Edison? Nej, det är inte alls säkert att det var Alva Edison från början. Ja, det vet man bestämdhet att det inte var. Men han gjorde en av de första glödlamporna som kunde lysa riktigt ordentligt. Han fick en glödlampa att brinna i 40 timmar och det ansågs som någonting helt fantastiskt. Vilka fler var det som höll på med glödlampor på den här tiden? En som heter Swan är bra att nämna. Han var engelsman och samtidig. Och han konkurrerade med Edison. Men sen slog de samman sig och Swan flyttade iväg till Menlo Park som var Edisons verkstad och uppfinnarlokal. Och Edison kallades också för något speciellt? Trollkaren från Menlo Park. Mm. Det var väl nästan magiskt vid den här tiden och som, ja, nästan som trolleri med elektricitet. Ja, visst var det det. Tänk en så fin fast belysning och man kunde ha ljus till och med på kvällen och kunde sitta och läsa utan svårighet. Det var glödtråden, det var väl det som man hade problem med i början? Det var det, och man testade flera stycken olika material för att se vilket som var bäst. Edison började med bambu, sen gick han över till den här kolade bomullstråden. Swan arbetade med konstfibermaterial. Mm-hmm. Men det var inte bara det, utan man måste också ha vakuum här. För annars så brinner den här tråden av helt och hållet. Så det är mycket viktigt att det är tätt här. Mm. Sen Edison har väl bokstavligen satt sitt bomärke på själva socken på glödlamporna. Det finns väl kvar numera? Ja då. De här finns ju att köpa i olika storlekar för att passa till olika hållare. Och då kan man se E och sådana här siffror, det bestämmer storleken. Mm. Och E står för Edison. Mm. Nu ska vi få följa glödlampans hela historia. Heinrich Göbel hade en ljuskälla som passade inomhus, men det visste ingen. Göbel, som hade emigrerat från Tyskland, var urmakare i New York. 1854 uppfann han världens första glödlampa. Glödtråden av bambu tog han från sin spatserkäpp. Han tog aldrig patent på sin uppfinning, vilket han ångrade bittert när han hörde talas om Edisons arbete i Menlo Park. I början kände Edison inte till Göbels glödtråd av bambu. Han hade just grundat Edison Electric Light Company med ett aktiekapital på $300,000. Laboratoriet arbetade för högtryck. 40 medarbetare höll på med glödlampor och generatorer. Edison sökte ofta avkoppling vid orgeln. Han levde för tillfället under stor tidspress. Han hade själv utlovat i pressen att han snart skulle förse alla hus med elektriskt ljus. Det var förhastat, för grundforskningen hade ännu inte trampat ur barnskorna. Ännu hade man inte lyckats skapa det vakuum som behövdes i glaskolven. Personalen i Menlo Park arbetade ibland flera dagar i sträck. Den mest outtröttlige var Edison själv. Han var rädd om sitt rykte som tekniskt geni. Dessutom hade han satsat hela sitt kapital i försöket att förse hela världen med elektriskt ljus. Edison och hans närmaste medarbetare, fysikern Francis Upton, hade nu kommit lite närmare det totala vakuumet. Med hjälp av en kvicksilverpump kunde Upton få ner trycket i kolven till en miljondels atmosfär. Lampornas livslängd var fortfarande ett problem för Edison och Upton. De hade ännu inte hittat ett lämpligt material för glödtråden. Okay. I varje nytt försök hoppades de på nytt. Och blev besvikna. De hade vid det här laget bränt av tusentals trådar av platina, iridium och andra metaller.
Edison fortsatte envist och provade nu med förkolnade fibrer. Han hade skaffat 6000 trådar av olika slag från hela världen. Nu provade han systematiskt om någon var lämplig som glödtråd. Aptons umgänge med elströmmen var inte helt problemfritt. Kvällarna blev långa i Menlo Park. Upton ville inte lämna sin chef i sticket. Vid det här laget kunde man inte ge upp. Edison själv tvivlade aldrig på att de förr eller senare skulle lyckas. Och det gjorde de. Efter nästan 2000 försök natten till den 22 oktober 1879. Med en glödtråd av förkolnad bomull brann Edisons lampa mer än 40 timmar utan problem. Det elektriska ljusets tidsålder hade börjat. Det var 40 timmar som förändrade världen. Edison, trollkaren från Menlo Park, blev världsberömd. Nu ville han snabbt visa att hans uppfinning fungerade i stor skala. I maj 1880 utrustade han ångfartyget Columbia med elektriskt ljus. För att ersätta gasbelysningen byggde han nu upp ett heltäckande elsystem. Alla delar passade ihop, från generatorn, via kabeln och fattningarna till själva lampan. Ett eget elektricitetsverk var nu hans viktigaste mål, och det kämpade han hårt för. 1882 kunde han öppna världens första elektricitetsverk på Pearl Street i New York. Var och en av de ångdrivna generatorerna vägde 27 ton och gav ström en spänning på 110 volt, vilket fortfarande är vanligt i många länder. Kraftverket på Pearl Street försåg snart 5000 lampor med ström. Edison hade utfört en pionjärinsats. På bara 3 år hade han utvecklat glödlampan från teori till praktik. Problemet var att tråden skulle glöda så starkt som möjligt men ändå inte brinna av. Glödtråden är en elektrisk ledare. Elektrisk ström består av elektroner som förflyttar sig, men som då stöter mot atomer och avger en del av sin energi. Atomerna sätts i allt starkare svängning och tråden börjar glöda. Ju mer koltråden värms upp, desto bättre leder den strömmen, och därför ökar strömstyrkan hela tiden. Edison måste begränsa strömkällan, annars hade tråden bränts av. I början hade koltrådarna en tendens att förångas och kolvens insida täcktes av koldamm. Därför började man senare använda glödtrådar av metall. Då bortföll också behovet att begränsa strömmen. Glödlampan blev snart en massartikel, efterfrågad i hela världen. Livslängden och ljusutbytet ökades kraftigt med glödtrådar av volfram med en smältpunkt på 3000 grader. Ännu ljusstarkare blev lamporna när tråden formades till en spiral. Den avlöste senare av en dubbelspiral. I 1887 hade Edison byggt en ny fabrik i West Orange i New Jersey. In på 1890-talet hade hans företag, som nu hette Edison General Electric Company, monopol på glödlampan.
Thomas Alva Edison hade blivit storföretagare. Samtidigt hade han lagt grunden till ett nytt projekt, elektrifieringen av världen. Elnäten byggdes ut i hela världen. Förutom glödlampan dök allt fler elektriska apparater upp i hemmen. Folk vande sig snabbt vid de nya bekvämligheterna. Las Vegas by night. Idag ser vi allt mer att elektricitetens välsignelser har ett pris. Den ohämmade förbrukningen av elenergi är ett av vår tids stora problem. Nästan alla sätt att producera el är miljöfarliga eller medför andra risker. Att spara ström är en uppgift för framtiden. Men el förbrukar vi inte bara av vana. Elektriciteten är central för både teknik och kultur. Lysande reklamskyltar, ett sätt för företagen att forma sin image. Dyra, designade lampor avsedda att reflektera ägarens speciella smak. Som vägbelysning började halogenlampan användas på 60-talet. Med sitt enorma ljusutbyte och sin livslängd passar den i de mest skilda sammanhang. Lysröret utvecklades redan i början av 1900-talet. Det bygger på principen om elektrisk urladdning i gaser. Det håller längre än glödlampan och har en högre verkningsgrad. Förut gav lysrören ett kallt sken och användes mest i offentliga lokaler och kontor. Nu ger de varmare färger och finns i olika former. Lågenergilampan har utvecklats ur lysröret. Den brinner inomhus och utomhus, har en brinntid på flera år och förbrukar mindre energi än alla tidigare lamptyper. Ett steg i rätt riktning. Edisons gamla glödlampa har inte blivit omodern trots lågenergilampan. 1929 firades glödlampans 50-årsjubileum. I samband med det besökte Thomas Alva Edison ännu en gång sin fabrik. Han avled 2 år senare.